Välkomna Sparpodden avsnitt 274 eh, med mig Alexander och eh, Frida. Välkommen tillbaka. Tackar. Nu är det ju så här, nu är det ju lite varm i kläderna. Nu har du kört ett avsnitt redan. Eh, ja. Känner du att du har landat? Eh, jag har lärt mig hitta till min plats här i huset. Ja. Det är väl ungefär där. Eh, kaffemaskinen är. Så kaffemaskinen är eh, ja, ja det är på den nivån ungefär. Ja. Så att, eh, det ger sig så det ger sig. Ja. Men du, det spelar inte så stor roll uh, om du hittar din plats eller inte. Vi har massa spännande spar och pensionsfrågor att diskutera i dagens podd. Ja. Uh, det är ju PPM, eller orange kuvert, som uh, snart trillar ner i brevlådan. Precis. Eller har Nej, det Nej, det, är, det är, skickas ut med start äh, igår faktiskt. Ja, det. Så det är det lite olika när det kommer, beroende på var i landet man bor. För Det ja. skickas ut äh, olika regioner, äh, olika veckor. Så. Men med start äh, den här veckan då, kan man säga. så skickas det ut. Just det. Och Jag kommer inte ihåg exakt nu om det är så att man kan få det digitalt. Jag kommer inte ihåg om jag fick förra året, eller om jag har signat på bara digitalt. Ja, jag tror att det var kan... något sånt man Ja, göra. precis. Men man kan få det digitalt. Ja. Eh, sen är alla... det så här, många tycker säkert att det är trevligt, och kuvertet. Det heter orangea kuvertet och då ska det vara ett kuvert som kommer in i brevlådan eller på halmattan och så. Ja. Oh. Men Tycker folk det är trevligt? Jag har fått en sån här liksom, nidbild av att... Och jag vet att jag har fått den här statistiken från någonstans. Jag tror att det var Pensionsmyndigheten. Men det här var ett gäng, gäng år sedan. Men det var typ sådär, tre av fyra öppnade det inte. Ja, ja, men så det är här det kan ha varit typ 2010 eller någonting. Ja, för jag fick den stats jag, jag tror att här, du har säkert helt rätt att många tycker att det är ångest, men jag tror att det kanske är lite mindre ångest i år. Därför att det som var tidigare i de här kuverten, det var att man kunde få en prognos över sin framtida pension. Men problemet, oh, var, exakt, och problemet var att det såg extremt illa ut för ja. de allra flesta och det berodde på att det bara var inkomstpensionen och premiepensionen som låg till grund för den prognosen. För det är ju de uppgifterna som Pensionsmyndigheten har. Mm. Tjänstepensionen ligger någon annanstans. Så att, eh, folk blev ju livrädda när de sa ja, att det blir liksom 7000 i månaden det här. Det är ju en katastrof. Eh, ja. Ring ner Pensionsmyndigheten antar jag. Eh, de har tagit bort den prognosen nu för att den är... Liksom irrelevant när inte de, de allra flesta har ju en tjänstepension. Om det är 90 eller så av svenskarna som har en tjänstepension och den är ju jätteviktig. Så är inte den med i prognosen, då blir det ju bara missvisande. Ja exakt, och för kommande generationer så kommer den här kanske pyramids, eh, pensionspyramiden att förändras lite till att bli någon, ja. någon form av rektangulär byggnad. Ja, men men tjänstepensionen kommer utgöra i princip lika mycket. Ja, pensionen. om inte mer. Ja, lika mycket kanske. Det, det är, nu tror man någonstans så där. Det, För dig och mig då, som, du är född på 90-talet, jag på 80-talet, men det kan ju vara liksom att inkomstpensionen utgör sådär 40% i andel av vår slutlön. Yeah. Och Då förstår man ju själv, då måste man ju ha den här tjänstepensionen. Eh, sen är det ju lite intressant just premiepensionen som är nu är ju det för de allra flesta en väldigt liten del ja. av pensionen. Alltså de som får en utbetalning från sin premiepension nu, de får ju väldigt lite. Ja. Men den här andelen kommer ju också öka. Så att, eh, det var en bra bild där, en mer rektangulär form. Ja. och Vill man ändå ha prognos, för det är klart att det, det kan vara skönt att få en uppfattning. Eller jag tycker att man bör bygga sig en uppfattning. Ja, absolut. Uh, så so är ju minpension.se en ja. fantastisk hemsida. Den är jättebra, så det är, där, det är dit som Pensionsmyndigheten faktiskt hänvisar också. att gå in där, men då får man tjänstepensionen, eh, inkomstpensionen, premiepensionen, alla delar. Eh, eventuellt också privat sparande, men det får man ordna lite själv så att den verkligen kommer in de uppgifterna då, i eh, minpensionsdatabas. Eh, det är jättebra. Då får man ju koll. Då kan man, och där är det ganska kul också. Där kan man gå in och laborera lite grann. Men vad skulle hända med, med hur hög pension skulle jag få om jag gick i pension liksom när jag är 61? Ja. Eller om jag, ska jobba, om jag jobbar till 69, vad händer då? Alltså det är lite kul att se de här förändringarna. Alltså jag har själv använt mig av det. Jag har bara gått in och laborerat lite. Så, så att den, är, den är jättebra faktiskt. Och, men som sagt, den, den kanske inte är 100 procent, för det, man har ju också ofta lite privat sparande. Ja, och det är den, inte alltid med som sagt, utan det får man ju kolla lite grann. Ja, och, och där kan det vara bra att säga att de här liksom privata pensionskontorna har ju idag spelat ut sin roll lite. Eh, tidigare fanns det ju skattelättnader om man sparade privat till pension i så kallade IPS-konton eller privat pensionskonton. Ja, exakt. Eh, det, de, de ska man ju undvika. Ja, då. de ska man ju undvika. Det, det blir ju dubbelbeskattning om man fortsätter att och föra in pengar till dem. Så att det har man ju på, jag har hållit på och om det sen, sen det här togs bort. Utan då, det är ju ISK eller kapitalförsäkring som är, som, som, och det tycker jag är lite intressant också för att när det här eh, eh, avdraget då slopades, det, det trappades ner först och sen slopades det, då hänvisade ju politikerna eh, till ISK som, ja ah, men det är här man ska spara nu, det är den nya sparformen. Då tycker jag att det är lite intressant att man sen höjde skatten på ISK i två omgångar det var liksom, och sen motiverade det med att det bara är rika som har ISK. När faktiskt vanliga pensionssparare faktiskt hänvisades till ISK. Ja. Eh, och då ger man ju lite grann signaler om att det här med privatsparande är inte så himla viktigt. Men det är det. För de allra flesta så är det viktigt eh, om det man ska få en bra eh, pensionsnivå. Mm. Så att det där tycker jag att det brister rätt eh, mycket. Att man först liksom, man bara skickar över pensionssparare. Ja, men kör ISK och sen nu höjer vi skatten för det är bara rika som ja. sparar. Ä Framförallt sig när det är så pass ungt. 2012 kom ISK-kontot mm. och det är så tidigt fortfarande. Mm. Uh, så det, det är svårt och redan där att man har hunnit med inte bara en utan två mm. korrigeringar mm. av skattesatsen. Mm. Sen, uh, det, finns både för, det finns anledningar varför de gjorde det och så vidare. Uh, och Det är en stor debatt i sig mm. som förmodligen kommer att fortsätta. För regeringsbildningen som det ser ut nu är inte helt klarsynt heller i man... Nej. Äh, och... vilken kanske är en fördel då, för då finns det ingen som har en tydlig så kan det vara. Det är väl det, det ska... man säger om svaga regeringar. Då händer det inte så mycket. Ja. Det kan också vara bra. Eh, sen vet vi ju att eh, både Centerpartiet och Liberalerna tycker ju att den här skattehöjningen inte var bra. Nej. De gick ut och protesterade och då, i varrörelsen så, så talades så det mycket. De har ju själva förslag. Liberalerna har förslag på eh, hur man ska förbättra, hur man ska eh, eh, sänka skatten då på eh, återställaren. Så att, men det talar man kanske inte jättehögt om nu när man har gått med på den här Nej, Det är mycket wheelande och dillande fram och ja, tillbaka. Så exakt. Den får vi, vi lämnar lämna. det. Jag får lämna det här. Vi ska ju fokusera på, och jag tänker just premiepensionen lite här nu, för den blir så aktuell snart. Ja. Men i vilket fall, uppmaning till alla är att gå in på minpension.se. Det är bara bankid och sen så löser det mesta sig själv. Ja, det är väldigt smidigt och väldigt pedagogiskt och översiktligt ja. och som sagt kul för att man kan laborera lite. Exakt. Mm. Men premiepensionen kommer man ju nu då få hem, det här kuvertet, om man inte får det digitalt. Yeah. Och Jag tycker att det här är också ett bra tillfälle att påminna både oss själva, men er lyssnare, att se över sin premiepension. Mm. För det har ju skett en hel del förändringar mm. med start det här årsskiftet. Det har varit prat om det där ganska mycket under 2018. Vi har pratat lite om det här i podden också. Eh, om att man vill förändra utbudet av fonder. Där man vill, eh, kort och gott, man vill ju inte trappa ner för trappande ner skull, utan man behöver se över vilka typer av fonder som finns i systemet. För det har uppenbarligen varit mer eller mindre bedrägerifonder. Det har ju varit så att det har inte funnits någon som har sagt nej, den här ni är för dåliga. Eh, eh, utan alla fonder har varit välkomna ja. till premiepensionen. Och det, det finns ju en pensionsöverenskommelse nu att man äh, håller på att förändra. Så då, då har det första steget där redan genomförts. Så det är det som är förändringen äh, i år då, som man kanske ser i sitt pensionskuvert. För att 270 fonder har fått äh, lämna och hade man pengar i någon av de fonderna, ja, då ligger pengarna i äh, det statliga äh, förvalsalternativet, ap 7 precis. Och det är ett bra val i sig. Så att, äh, det, det är ingen kris och panik. och... och Liksom välja någonting vidare för de pengarna. Eh, men det, det är därför det kan se lite annorlunda ut. Då då, men då har man ju fått information om det också. Ja, ja men ap 7 är bra. Den är ju en global aktiefond. Den har ibland lite hävstång över längre tid. Mm. Det den är ett schysst val som grund, så man behöver inte. Men det är ändå bra att se över. Och I dagsläget då, jag kollar nu. Det finns ungefär 572 fonder. Mm. Jag vet inte om jag räknat rätt exakt. Men eh, jag, jag drog bort de som försvann nu vid årsskiftet. Mm givet de som jag såg på hemsidan. Yeah. Men, säg omkring någonstans 50 600 fonder, mm. finns det att välja mellan? Så att man har ändå ett ganska bra... Man har att välja mellan. Jag är inte ens säker på att vi behöver så många att välja mellan som finns nu heller. Nej, det... det finns många dubletter eller liknande ja. Ja, jämförelseindex och exponeringar. Ja, precis. Men det som egentligen skedde nu vid årsskiftet var ju att man ställde lite krav på att en enskild fond får inte vara för beroende av eh, premiepensionen. Nej, precis. Utan det måste finnas en balans mellan vart det finns pengar utanför premiepensionen och, och hur mycket det finns i premiepensionen. Och det är en jättebra, ett jättebra ja. krav att ställa, ska man säga. för att eh, eh, premiepensionen har ju... Det är ganska... Om det är så att en fond bara har sitt kapital från premiepensionen, då kan man vara ganska säker på att... De har ju då bara sin verksamhet för att komma in i det här enorma skyltfönstret, premiepensionen. De som har det de har ju ofta använt sig av telefonförsäljning. Alltså man är sprungen ur ett säljperspektiv snarare än ett förvaltarperspektiv. Ja. Det säger sig självt att det är, har inte det, det har inte förutsättningarna att göra det allra bästa för spararen. Nej, det, och Definitivt inte. Nej. Men, men så här, det jag tänker på, det vi har pratat lite om under det gångna året. Jag är verkligen så här också, att det ska finnas ett förvaltarperspektiv. Det ska skapa värde för spararen. Det är hela existensberättigandet. Mm. Jag, jag vet samtidigt också, som insatt i branschen att många fonder har ju börjat sin resa därför att man vet att alla svenskar finns i premiepensionen. Där går det då att börja växa fram. Det är svårt mm. utanför. Det är spritt. Det finns lite Nordnet och lite Avanza och lite fondmarknaden och lite allt möjligt. Så det är svårt att bygga upp sig. Så jag hoppas inte nu bara att vi liksom tummar på innovationen i fondbranschen. Samtidigt kanske det är för mycket Finansiell innovation har inte alltid historiskt sett varit det bästa heller. Nej, nej. Men, men däremot, för lite innovation behöver inte heller vara det bästa. Nej, men Det, och det där är ju en kritik som har funnits mot ja. den här omgörningen. Att det är de här små eh, innovativa, smala fonder som kanske... Det är en ny trend som har dykt upp. Då, då får vi vänta i, i tre år på att den kan ens komma in i ja, så att, för Exakt, en och andra krav är att det ska ha funnits i tre år. Också. Just det, precis. Eh, så det är ju verkligen en, en, en kritik. Så att det, det gäller att hitta en balans. Å andra sidan är jag inte säker heller på, ska pensionen vara till för att fondbolag ska ha lätt att nå ut till kunder? Jag vet inte, jag vill ha det här andra spararperspektivet. Ja, jag håller med. Eh, så att, men det är en balansgång och det är klart att det är några fonder som åker ut här med badvattnet. Det, är det, är det. det har det gjorts och det har skett lite uppköp och sammanslagningar i ja. fondbranschen. Mm. Eh. Och Man får väl helt enkelt se liksom var, hur det här spelar ut sig. Mm. Men, men jag håller verkligen med. Om man ska så här, rangordna det. Allra högst upp, det viktigaste, det är att skapa mervärde för mm. spararna. Men sen också någonstans sekundärt, skapa nya, bättre infallsvinklar. För Hade vi aldrig skapat någonting nytt, hade vi aldrig heller fått kanske indexfonden. Eller Nej. Nej, men precis. Avgifter, så är avgifter. Eh, bredare exponering. Bättre riskspridning. Mm. Mm. Så att, eh, Jag tycker fortfarande innovation och nytänk är viktigt och det här kanske hämmar lite men om det är på bekostnad att det blir bättre för spararna då är det värt det. Ja, men jag håller med. helt med där. Att, eh, nu, har, nu har vi testat det här med att ha en eh, svängdörr in ja. till premiepensionen i 18 år. Det gick inte så bra. Eh, det blev lite för mycket innovation. Ah, men nu får vi ta ett steg tillbaka och, och hitta någon bättre balans här istället. Ja. Så att jag håller med. Jag vet inte om det blev för mycket innovation, men det, det, här, det fanns några rötägg som du alltid gör. Och det är de som bär ner hela skiten. Mm. Och, och de var ju extremt innovativa. Ja, det är, det är helt otroligt hur mm, ja. de lyckades hela tiden ligga steget för. Spalbolag i diverse olika öar ja. runt om. Precis, och det är också en viktig eh, sak här i, i omgörningen nu. att man får inte heller, eh, Fonden får inte vara baserad på typ Malta eller så och endast rikta sig till svenska sparare. Också en liten varningsklocka. Ja, alltså, det är högst rimliga krav. Men jag, ty jag tycker att det är viktigt att man fortsätter att diskutera det här så att, det, så att vi alla är med och formar det för det bättre. Så att vi som sagt ser till att skapa mervärde för oss sparare men samtidigt också skapa nya bättre fonder, billigare fonder och mm. bredare fonder. Mm på lång sikt. Men jag tänkte i samband med det här också, så tänkte att vi ska bjuda lite på en fondutvärderarskola. Mm. Du skrev ett blogginlägg, blogginlägg i veckan om mm. just det här med PPM och du gav lite schyssta tips. Så jag tänkte jag plockade upp dem och sen så slängde jag på några egna också. För det kan vara ganska passande mm. ja, men absolut. Eh, nu när fonder är så aktuellt. Ja. Lite tips på hur man hittar bra fonder och eh, vad man kan tänka på för att jämföra. Mm. Precis, och det jag skrev då i det blogginlägget det var ju utifrån ett PPM-perspektiv. Där Just i PPM så tycker jag att indexfonder passar mm. otroligt bra. Det är ett så långsiktigt sparande. Eh, när det gäller PPM så är det ju att alla har pengar i PPM. Det vill säga de som inte har något intresse överhuvudtaget att eh, hålla på med fonder och göra fondanalyser och sådär. Eh, då tycker jag att indexfonder passar väldigt bra. Så att, men sen kan det också vara så att man, man tycker att eh, jag vill ha en, en fond som fokuserar på en lite smalare marknad, eh, en branschfond eller en landfond eller eh, så. Då kan det ju passa kanske med aktiv förvaltning. Mm. Men då måste man göra den här lite grundligare analysen så att man inte betalar ett överpris för det är det som händer annars. Och då tycker jag att de här eh, måtten eh, som finns då tracking error och active share är, är väldigt bra mått för det är någon slags eh, de står i fondens årsberättelse ja. och man kan titta på dem och se ja, men hur aktiva är fonden egentligen? Jag tänkte att vi ska ta dem, men innan vi går in på det. Väldigt intressant bara att reflektera över det här med indexaktiva fonder. Mm. Äh, indexfonder är ju också för vanligt AP7. Då får du ju en stor, bred, global ja. fond. Just det, med den här hävstången då också ja. som vi nämnde tidigare. Exakt, så man kan ju hävda att den är lite typ passiv semiaktiv för de mm. själva väljer ju hur mycket hävstång de ska ha. Mm. Just nu tror jag att den är nere på mer eller mindre noll. Ja, de har dragit ner den precis. För att det är lite skakigt på börsen. Ja. Och hävstång jobbar ju lika mycket för dig och lika mycket emot dig i sämre tider. Mm. Alltså det faller ju djupare. Så att nu har de då jobbat ner den. Sen vet jag att den består ju också till liten, liten andel av typ onoterade mm. eller väldigt så här Sverigeorienterade innehav. Mm för att liksom froda svensk ekonomi. Precis. Eller den, eh, bo, in, innovativa bolag. Ja, och den, är också, den har ju flera byggstenar också, den här fonden har ja. man av olika tillgångar. Som, ja, den, den, jag håller med dig att den är lite semiaktiv, men ändå, ja, har ändå karaktären av en passiv förvaltad ja. fond. Ja. Och, och det är det man vill komma åt, alltså att du får en bred Uh, uppsättning av innehav mm. och ofta till en väldigt låg avgift. Ja. Så det är därför den passar så bra, alltså passiv indexfond passar så bra som basen i ett sparande. Precis, och uh, just den här uh, låga avgiften blir ju extra viktig. Det är över tid så blir det otroligt mycket pengar som försvinner Eh, sen kan det också vara så att du vill inte vara jätteaktiv i pre-pensionen. Det där är ju olika hur man är, men då passar ju den här, så här som du nämnde, det här breda. Man får, det, det är väldigt många olika bolag och olika branscher då, beroende på vilket index som din fond följer. Eller om du väljer eh, AP7. Ja, och jag skulle säga att är det någonting man behöver ha med sig då som eh, indexfondssparare så är det just att se över vilket index du följer. Ja, Så att exakt. det är brett. För att alla indexfonder har inte nödvändigtvis breda index. Utan... Nej precis, Och där kan man ju titta bara på Sverigefonder. Det finns ju väldigt många Sverigefonder som följer OMXS30 eh, och då är det 30 bolag och ja, du går miste om eh, eventuell avkastning från småbolag till exempel. De kommer ju inte med i det här. Eh, om H&M till exempel, eh, går dåligt och då får det ganska stor effekt på. Så det är därför man kan undra ibland men varför går de här indexfonderna så olika? Men då beror det ofta på att de följer olika index och förvaltar är olika duktig på att följa det här indexet. Så det kan man också kolla, förutom att det blir ganska tydligt ofta, vad är en indexfond? Det står ofta i index i namnet. Eh, man ser på avgiften, den är låg. Men man kan också titta, hur följsam har fonden varit gentemot index? Så det kan man också göra när man tittar på de här eh, tracking error. Ja, vi, vi hoppar in då. För då ja, hoppar är bra, in det. det är bra nyckel, eh, ja. nyckeltal eller mot att ha med sig. Eh, jag tänkte vi kan börja med tracking error. Mm. Eh, förklara lite vad det är. Svenska, vad är det det heter? Det finns en svensk översättning. Det är avkastningsavvikelse. Ah, så är det. Det. det ligger inte helt bekvämt i munnen. Lite... De flesta säger tracking. tracking det, det är... Jag tror att det är det man ofta skriver i fondberättelsen. Också. Exakt, så det är det man ska leta efter. Jag såg någon stor bank faktiskt använda de svenska översättningarna. Ja, hur som helst, det visar då hur mycket fondens avkastning svänger i värde i förhållande till jämförelseindex. Mm. Eh, och då, eh, ju högre aktiv risk, mm. eh, som, eh, desto mer har fondens eh, avvikelse gentemot eh, index varierat. Ja. Har du en indexfond, då ska den här tracking error ligga kring 1. Ja. Då är det en indexfond. Eh, om fonden kallar sig för en aktiv fond, då ska den ligga över 4. Mm. Brukar man säga. Så det här är väldigt enkelt att titta på. Det finns, liksom, Kolla i fondernas årsberättelse. Ja. Extra intressant kanske om du väljer en, en aktivt förvaltad fond som, som placerar på en större väl genomlyst marknad. Alltså global eller Sverige eller så. Och kommer från en stor bank kanske framför allt. Ja. De har så enorma fonder så för dem är det, ju väldigt, det är rätt svårt för svårt att, ja. att vara aktiva. Det är svårt för dem att avvika från index. Så det är det som man brukar höra, deras argument. Å andra sidan så prissätts de fortfarande som att de är aktivt Och Det är det där man vill undvika då genom att titta på de här nyckeltalen. Ja, men verkligen. Så tracking error säger ju lite... Eh, ja, men ju mer den avviker... Det, det är egentligen det där. Man lägger inte så mycket vikt i hur vidare den avviker positivt eller negativt, utan hur mycket den avviker. Hur mycket den avviker, precis. För du som sparare, när du köper en fond, då lämnar du ju över pengarna till någon annan. förvaltar de här åt mig. Du vill ju försöka förstå i så god utsträckning som möjligt, vad är det jag kommer att få? Ja, och du betalar extra för möjligheten ja, att, att slå, slå bättre index. Än index. Ja, och om fonden då har ungefär samma innehav som index, ja då säger det sig själv. då betalar man ju för något som man inte får. Ja, ja. för den kommer ju inte kunna slå index. Den kommer ju inte kunna slå, precis. Ja, men så den är bra. Indexfonder tracking error kring ett. Mm. Sen är det så här, det kan alltid avvika lite beroende Absolut. på hur stor, hur mycket flöden de har. Ja. Men den ska vara väldigt nära ett åtminstone. Ja, precis. Uh, och sen en aktiv förvaltare som är duktig, kring 4. Ja. Uh, och just Active Share mm. är ju ett sammanhängande nyckeltal, mm. den här vilket då säger ju egentligen hur mycket den avviker från sitt, under, sitt jämförelseindex. Alla fonder måste ju ha ett jämförelseindex. Ja. Det är det här vi siktar mot. Är det en mm. Sverigefond, fond mm. är det ett svenskt mm. index. Är en global fond, är det ofta MIC World. Ja. Sen ska vi säga också att det är inte är alla fonder som har ett jämförelseindex, vilket är en helt annan, ett helt annat poddavsnitt kanske ja. som vi kan ta upp någon gång. Eh, Absolut, men de flesta, de flesta har HD. det. Precis. Och jag tycker att du bör åtminstone få en uppfattning om vad den har för... Eh, vad, vad är det du får? Är det mer mm. komplexa fonder, eh, de innehåller många olika typer av tillgångar, då kan de ha olika typer av jämförelseindex på de olika tillgångsslagen. Mm. Uh, breda hedgefonder som har både lite aktier och fastigheter och lite allt möjligt kan ju då ha flera jämförelseindex ja. Ja, men så beroende på delarna av portföljen. Och annars blir det ju missvisande. Men just det, det, det är lite problem med den här indexöverlag i fondbranschen. Vissa har inte, vissa har ett äh, jämförelseindex som är... Fel. Väldigt enkelt. Ja, ja äh, som inte är relevant så att, de ser, så att fonden ser ut att ha presterat bättre. Men det, det är lite en annan femma. Om vi går tillbaka till det här du nämnde Active Share. Ja. Det är ju alltså hur stor andel av fondens innehav är exakt samma som indexinnehav. Ja. Och då brukar man säga att den ska vara över 60 procent, den siffran, om man tittar i fondens årsberättelse. Och då är det ju då att... Eh, om det är en aktiv fond. Om det är en, akti om det är en äkta aktiv fond, ja. precis. Eh, är det en indexfond, då ligger det kring 10 procent ungefär. Och, och eh, bara på, på tal om vilken jämförelseindex fonden har, det här är ju ganska bra för dig som sparare att faktiskt liksom syna en del fonder. Mm när de väljer just sådana här lite enklare mm. index. För Alla index har ju både ett price index och ett gross index. Mm. Alltså man räknar inklusive utdelningar eller mm. exklusiv mm. Och Det är alltid eh, ett, ett prisindex med utdelningar går ju bättre än någonting utan. Mm. Eh, för utdelningar är ju i sig en avkastning. Ja. Så den är viktig att den vara är viktig. Gran. Ja. De flesta, skulle jag verkligen säga, är transparenta och har liksom, gott hjärta där. Men mm. långt ifrån alla. Mm. Så att det, det är fortfarande... jag tror det, framförallt kanske i vissa blandfonder, har jag upptäckt det här i alla fall. När man har ändrat lite fondens eh, eh, viktning, att man kanske har ökat andelen aktier så fortsätter man att jämföra sig mot ett index där det är väldigt mycket räntor. Och då säger ju sig självt att då ser ju fonden ut att ha gått jättebra om har gått bra. det vill säga. Ja, precis. Man har slagit sitt jämförelseindex väldigt bra. Ja. ja precis, och det, det, det ser ju bra ut. Ja. Ja, men de här är väldigt bra, och mm. framförallt när de är enkla att hitta gällande pensionen, tracking ja. error och active share. Ja, sen finns det ju ett gäng andra fondnyckeltal att jämföra. Mm. Sharp-kvoten mm. som dyker upp, den är väldigt enkel, den har vi också på Nordnets hemsida. Mm. Uh, jag gillar den ganska mycket ändå, för den är relativt enkel att förstå. Men det finns lite problematik också. Men den säger egentligen hur bra riskjusterad avkastning. Precis. Uh, alltså, om man tänker sig en graf, och ju mer liksom, successivt stigande den är, utan sådana här större svängningar, ju bättre riskjusterad. Ja det är det man vill åt. Man vill, förvaltaren vill ju uppnå högsta möjliga avkastning till lägsta möjliga risk så det är det som, som mäts. Och den är också jag tycker också att det är ett jättebra mått. Är den kring ett då är det okej. Okay. två då är det bra. Det är det man vill ha. Så ja. att det är väldigt enkelt också att hitta i den här. det, det finns kvoten finns utskriven skulle jag säga på fler ställen än de här tracking error och active share som vi ja. nämnde. Då måste man in och grotta lite. In på formulagets hemsida, hitta årsberättelsen. Sharp-kvoten står oftast typ Morningstar eller nu vet jag faktiskt inte om det står på Pensionsmyndighetens eh, hemsida också. Kan göra. Men, men åtminstone Morningstar, har det väldigt, eh, där finns det utskrivet. Exakt. Morningstar är ju en väldigt bra plats att hitta information om fonder. Ja, och där Precis, och där har du ju också, om du, om du eh, har gjort den här lilla analysen och det står mellan två fonder, då kan du ju titta vad Morningstar har satt för stjärnor. Eh, har, har någon tre och, och den andra fyra, då kanske det det är den fjärde. Och å andra sidan ska man också hålla med sig ja. lite där att de tittar på bakåtblickarna för de tittar hur fonden har presterat historiskt och då vet vi ju alla att det säger ingenting om hur den kommer att prestera i framtiden. Ja, men det är ja. väl det jag skulle komma till lite. Det här Morningstar-betyget bygger ju lite på riskjusterad avkastning ja. och sen så kollar de inom branschen och så sätter de lite beslut. Ja, precis. Fonden är i förhållande till andra fonder då, i ja. samma kategori. Ja. Mm. och Fem stjärnor är det bästa och det är samma där med sharp -kvot. Ju högre, bättre. Ja, två är bättre än en så att säga. Mm. Sen, det kan inte vara jättemånga som har två nu i sådana här skakiga tider. Nej, precis, men, precis. Eh, men över tiden är det nog ja. liksom, är, då är det väldigt bra om den ligger kring två. Mm. Men, men det jag tycker är bra med sharp quote, alltså att man försöker hitta fonder som är stabila. Mm. Det är för att, eller så här, jag tänker så själv i alla fall. Jag vet att jag vill vara superrationell och bara göra väl eh, beslutsfattande. Ja, väl rationella beslut. Men samtidigt vet man att när det kommer en finansiell kris och det är stökigt, säg ett oktober 2018, mm. då blir det liksom paniken i rummet. Uh, och är det en fond... Ja, säg att man har två fonder, en fond som dubblade sig förra året, steg 100%, det låter väldigt nice, men att det första halvåret var ner 50%, mm och sen efterkommande halvår steg så mycket så att den landar på 100%. Ja, då var det ju bra slutresultat, men du är ju ganska sugen på att kasta in handduken där mm. någonstans mm. i mitten, när mm. den är mm. ner 50%. Mm. Och det kommer synas i sharpkvoten? Den kommer bli er. väldigt låg, ja, även precis. om slutet av... I det här fallet, om den dubblade sig, så skulle den bli relativt hög ändå. Men äh, samtidigt, så, den skulle nog bli ganska låg, för det har svängt så extremt mycket. Ja, precis. Och det kommer fram ju i den här. I sharpkvoten. Så, så sharpkvoten säger inte det är inte nödvändigtvis den bästa fonden som har gett bästa avkastning utan den som successivt mm. har stigit ja. utan att det svänger för mycket. Precis. Men haken med både sharp quote och med betyget, det är att det är historien. Ja. Så att, ja, vi vet vad som har hänt, men nu har jag har ingen aning vad som hände resten av 2019. Nej, och det är därför som det är så här, det här är, ju, det är ju... Vi pratar ju om flera nyckeltal mm. nu, så att man får ju ha med sig det här. Det här är en pusselbit när man tittar på en fond. Eh, ja. De flesta vet ju att det är så att ja. det finns inget som säger att den här, den här historiken kommer fortsätta. Men att man har det. Ja, det är en pusselbit i den här Det är någonting att luta sig in. Det är precis. Sen tänkte jag att vi ska också ta upp det här med avgift. Ja. För det är typ alltid det man pratar om när man pratar mm. fonder. Vad kostar den här? Om man pratar om den här förvaltningsavgiften. Men sen några år tillbaka så har det ju dykt upp två olika. Det finns en förvaltningsavgift. Den känner de flesta till. Alltså, vad betalar jag för att jag äger den här mm. fonden? Och sen brukar man ibland se en årlig avgift. Och där har jag fått otaligt antal frågor på, jag här, betalar jag dubbla avgifter? Mm, jaha, okej. Att folk, äh, för ofta ser. står de lite sammanhängande, ja. äh, förvaltningsavgiften är 0,5 procent mm. och sen är årlig avgift 0,55 procent. Mm. Så börjar man, det här är en mm. den kostar ju över en procent. Ja, precis. Nej, så är det ju inte. Och jag skulle nog säga att eh, senaste, alltså Allt fler har gått över till årlig avgift. Ja, för den Alltid. är den bättre. För den är den bättre. I förvaltningsavgift, så där ingår inte transaktionskostnader, valutaväxlingsavgifter. Ja, det är massa sådana här avgifter som inte ingår i förvaltningsavgiften. De ingår i den årliga avgiften. Så att jag skulle säga att även, och till, återigen de Morningstar, en databas som jag använder rätt mycket. De, där är det årlig avgift som gäller och även eh, fondbolagen använder den årliga avgiften. Yeah. Så jag skulle säga att allt fler gör det. Den här förvaltningsavgiften den har ju spelat ut sin roll lite grann. Jag tycker absolut mm. inte man ska titta på den överhuvudtaget. Bara bortse från den. Gå direkt och titta på årliga avgiften. Exakt. Ofta står de samma. Men och då ställer någon sig frågan, här nu men var, varför är det så? Då? Varför finns Det två? Ja, det har ju mycket med historien att göra. Mm. Uh, skillnaden mellan de båda är vilka typer av kostnadsposter räknar man med? Mm. Årlig avgift har i princip alla. Och Det här var ett regelverk om det var Mifid 1 eller om det var någon annan eh, europeisk regelverk som kom för eh, inte så många år sedan, det kanske var 5-6 mm. år sedan bara. Eh, som gjorde att man bör behövde börja eh, ange årlig avgift. Så det liksom tvingades ju fonderna att aktivt visa för att ja. samla dem i så stor utsträckning som möjligt, de totala avgifter du faktiskt mm. betalar. Precis. Så att kolla årlig avgift. Den kommer i Sverige, så skiljer den sig typ Väldigt, väldigt lite eh, mellan förvaltningsavgift och årlig avgift. Men, men som... Samma där. Alltså, varför kolla förvaltningsavgift när årlig avgift är Nej, jag den tycker, mest tycker När jag har skrivit ja. om det här hela tiden så det, det är det bara bortse helt ja. från förvaltningssidan. Sen ska man säga också, tyvärr för att komplicera det här så kan det finnas problem med avgiften också. Att det är ytterligare saker som inte ingår i den årliga avgiften. Jag vill mer säga typ courtagekostnader eller någonting sånt. Ja, precis. Och Det kan ju vara då om fonden på något sätt, det har vi sett exempel på där de har eh, eh, Ja, betalas för någon slags derivatinstrument och så. Det är courtageavgifter. Det behöver inte redovisas i den årliga avgiften och särskilt tror jag att om det är eh, transaktionskostnader som har uppstått i utländsk valuta eller något sånt där. Det är någon sån här slamkrypare. Alltså det, det är verkligen, <laughs> att få tala om innovationer då, så, så är det även här så att det Eh, ja. Det kan finnas sådana slamkrypare, men, men för det allra mesta så, så är all avgift ett bra mått. Exakt. Ja. Eh, så Kolla på den. Och jag vet att de flesta bankers hemsidor och Morningstar framförallt visar ju det här. Ja. Eh, sen är det bra att komma ihåg eh, avgiften. Den anges ju som en procent och det är procenten per år. Mm. Eh, det du faktiskt betalar är en 365-del varje dag. Så att äger du fonden bara ett halvår, då behöver du inte betala hela årsavgiften. Nej. så att säga. Utan det dras en 365-del varje dag man äger fonden. Och den bara tas ut ifrån värdet. Ja. Ett annat bra tips eh, som jag tänkte vi skulle lyfta också. Normanbeloppet. Eh, många som kikar på den, och jag tycker att den har en viss relevans. Döpt efter tidigare finansmarknadsminister, eh, ett gäng år sedan tillbaka nu, Peter Norman. Mm. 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 Men den säger egentligen, och det jag gillar med den, det är att den visar i reda kronor vad avgift och utebliven avkastning uppgår till. Så här, så häng med mig nu. 1000 kronor i månaden. Det man gör egentligen, liksom, kollar ett fiktivt månadssparande. 1000 kronor i månaden, idag tio år fram i tiden. Ja. Hur mycket kommer du att betala i avgift? I, I kronor. I, i, givet avgiften idag. Mm. Och sen då kollar man ju i reda kronor. Mm. Är det 1000 kronor eller 10 000? Men det som också är lite finurligt här, det är att högre avgifter straffas. För, för varje krona du har betalt en avgift, hade du hypotetiskt mm. kunnat äga en gratisfond som inte hade någon avgift och fått en liten avkastning. Så den uteblivna avkastningen är inbakad här? Exakt. Det är ju och sen du, då gör man lite schablon, 6 i genomsnitt går aktiefonder, 4 blandfonder och mm. 2 mm räntefonder? Ja, men jag, jag intervjuade faktiskt Peter Norman för inte alls länge sedan, ja. några veckor sedan, eh, om Normanbeloppet. Eh, han, han var väldigt stolt över det tyckte jag mig ja, Han fick men, ju med sitt namn och det är han fick lika, ju med sitt bevarat. namn. Precis, det var ju Morningstar som lanserade det här. Det var ja. ju inte Peter Norman själv. Men de, de döpte efter honom för att han var så mycket ute och pratade om problemet för sparare att kunna sätta mm. den här procent, procenten i någon slags relation. Man kan ju bara säga, då? två procent, det ju inte så mycket. Men det är ju helt sjukt mycket ja, om, man, om man ser ut 2 av kapitalet i avgift. Men, men det där är, för många så är det svårt att äh, sätta, översätta i kronor så att Han var väldigt nöjd med det här och han tyckte att det, det hade äh, gjort sitt jobb att fler får en förståelse för vad som är en hög avgift och vad som inte är det. Och jag håller med honom och tycker att det där är äh, superviktigt. Äh, Ja, för jämför du två fonder, du hittar en som har Normanbelopp på typ 2000 000 mm. och sen har du en som har 10 000 det är så här, Efter ett månadssparande, tusen spänn i tio år. Ena fonden kommer att kosta med 2000 000 och den andra kommer att kosta 10 Det är 8 000 kronor skillnad. Mm. Det är liksom en resa eller någonting ja, annat. Ja, men precis. Och sen finns det ju massa, Men så är det ju alltid med sådana här... Eh, när man, mäter, alltså man måste ju ha en massa antaganden. Mm. Och då är antagandet här att en aktiefond ger 6% tror jag att det är. Ja. Och lite sådär. Så det är klart att på kronor... Det här är man ju en prognos. Nypassan. Man får ta den med en nypassan. Men jag tycker ändå att det görs ett jobb att man får en, en uppfattning. Vad är halv procent? Exakt. Va, vad är det? Liksom? Kronor och ören. Ja. Uh, och, men, men det går ihop med att så här, låga avgifter. Du får vad du betalar för. Du kommer, ju du kommer inte slå börsen om du har en indexfond. Nej. Utan den kommer ju bara följa börsen. Mm. Så har du en aktiv fond som slår börsen, då är det bättre. Haken är att vi vet aldrig hur duktig en aktiv förvaltare är. Man vet inte. Och det, och precis, och det, och det räcker. Nu har vi pratat om hur man tittar på fonden ja. eh, och hur den har gått historiskt och, och hur den har presterat. Det kan också vara så att fonden helt plötsligt byter förvaltare. Exakt. Att då... Det var det sista som är sjukt viktigt att hålla koll på. Vem ja. är det som faktiskt förvaltar? Vem är det som förvaltar? Vad har den personen gjort förut? Sen finns det faktiskt eh, Citywire. rankar förvaltare. De sätter betyg. Högsta betyg är AAA. Då. Ja. Så där kan man gå in och titta, för de, de betygsätter faktiskt förvaltare. Ah. Så att, det är också ett litet tips. Det här känner jag inte till. Äh, det, det är ju riktigt grymt. Det är faktiskt jättebra. Sen eh, alla är inte rankade och det beror på. Har man inte varit tillräckligt bra, då blir man inte rankad överhuvudtaget. Har ah. eh, man åstadkommit jättebra resultat så, så eh, Ja, De sätter någon slags betyg där. Så Det kan, man också, det kan också vara en pusselbit i det här. Ja, och det är, exakt. Man får, utan att veta vad det är för kriterier de baserade på, så antar jag liksom att man får ju först fundera på vad det är för kriterier de baserade på, ja. men ha med det kanske som en pusselbit. Ja, men precis. Det är, jag tror det är så med alla de här måtten vi pratar om nu, ja. att då, då, inget av dem är perfekt. Nej, Men förvaltare är ju... Eh, de senaste åren har verkligen en stor eloge till alla, fond, eller inte alla, men väldigt många fondförvaltare är väldigt tillgängliga idag. Mm. Uh, Börs-tv-program som EFN, Börslunch och liknande har ju verkligen lyft fram förvaltare så att jag som sparare kan få liksom, träffa, höra och förstå dem. Uh, och, och jag tycker att det har gett Otroligt mycket. Mm. Så både en, en stor eloge till alla förvaltare som ställer upp, men också alla som producerar de här innehållen med förvaltare. Så mm. Jag håller med. Jag tycker ändå det har en viss relevans att man som sparare försöker liksom i, i, via Youtube eller vart man nu liksom kollar, klämma och känna lite och försöka förstå vem är människan bakom mm. som förvaltar mina stora pensionspengar i Precis, imorgon. och du säger själv själv för nu, nu när vi pratar om det här, alla här saker man måste... Det, det tar tid att ja. kontrollera en fond. Men det är viktigt att man gör det här för annars så, så är det ju som att du bara kastar iväg pengarna och hoppas på det bästa. Ja. Det, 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 blir är rätt, det blir inte bra. Det är rätt mycket jobb att försöka få en bild om den här fonden och den här förvaltaren faktiskt kan lyckas ge mig en överavkastning. Ja. Eh, och det är därför, tror jag, som många eh, bara Liksom experter eller sparekonomer säger, välj indexfonder för att det är det klart enklaste. Ja. Eh, men, och, och Det tycker jag gäller då på globalfonder, Sverigefonder, där det är väldigt genomlysta marknader. Det liksom... Men just om man ska välja de här lite smalare, då, då... Det är bra att göra sin research. Absolut. Bra slutkläm. Där hade vi en riktigt tung fondskola. Frida och Alex fondskola. Ja. Ja. Uh, jag tänkte vi ska ta lite andra grejer innan vi avslutar det här poddavsnittet. Uh, vi måste prata lite Fed. Ja, det måste vi göra. Federal Reserve har gjort en uh, tokvändning. Ja. De har varit väldigt uh, hökaktiga till mm. att nu bli lite mer duvaktiga. Ja, vi har också, ju... också, också fått en fråga på just hökar och duvar. Så är därför jag vill... ah, ja, men, ja, bra <laughs> övergång. Ska, ska vi ta den på en gång? Uh, men jag tänker vi kan göra det. Uh, det är Hagson på Sharville som uh, skriver Hör ofta duv och hökbeteende av centralbanker. Vet inte riktigt vad det betyder. Vore fint om Sparpodden kan förklara det. Eh, och det här är ju ett, ett liksom begrepp som man hör ganska mycket. Eh, och framförallt centrerat till centralbanker. Och egentligen, om man bara kort och gott. Det här är ju hökar och duvar. Enkel förklaring är så här, höken. Eh, jag tror att det har att göra med att höken är mer liksom aggressiv i eh, hur den fångar byten. Mm. Medan duver är ju lite mer så här fredssymbol, lite mer lugnande. Ja, jag har faktiskt tagit reda på var det här uttrycket kommer ah. ifrån. Okej. Okay. Ja. Eh, nej men Det är precis som du säger... Alltså, hök... Annars hade jag varit riktigt illa om jag spekulerat. <laughs> med... vill, eh, här, enkelt uttryckt, höja räntan. Eller så här, inte stimulera. Den är stimulera. aggressiv. aggressiv. Mm. Eh, duvan vill stimulera mer, lite mjukare. Sådär. Det här kommer ursprungligen från den amerikanska kongressen där Warhawk, alltså krigshök respektive peace dove, fredsduva, åsyftar de olika viljorna att gå in i krig. Det här handlar ju inte om krig då, eh, men, men de, de här uttrycken har... Funkar. Symboliken funkar. Så att, eh, när vi säger att Powell har varit ganska hökaktig under året, då syftar vi på att han har velat köra på ja. med sina räntehöjningar oavsett vad marknaden har sagt. Och Det har ju gått ganska bra under större delen av 2018. får man ju säga. Ja. Eh, det, var ju, det låg ju korten att nu, nu kommer de här höjningarna. Marknaden var ganska happy med det ändå. Sen kom oktober. Då var det som att så här kollektivt medvetande bara slog ner som en bomb. Så här, nu mm. kommer de på riktigt de här, samtidigt som konjunkturen började skaka. och sådär. Eh, så att, eh, och, och då hade han ju ganska nära till pausknappen ser vi ju så här i efterhand när marknaden faktiskt verkligen reagerade. Ja men det är bra. Det, för Jag tänker också appliceringen av det här. Eh, jag fastnar lite i metaforen Hök, hök och du. Varför vi pratar om det? Eh, då kan man ju ställa sig frågan Ingves nu när svenska centralbanken höjde räntan blev han då plötsligt en hök? Från att ha varit en duva till en hök. Varför, varför man pratar om det är ju lite för att väldigt mycket kring centralbanker är inte bara vad de faktiskt gör utan allt snack inför. Mm. Vilken känsla har de? Vilken, mm. vilken vilja har de? Det är otroligt mycket signaler. Mm. Marknaden lyssnar in vad är det centralbankschefen säger. Vad är det direktionen säger att de ska göra i framtiden? Mm och sen börjar agera och skapa ett beteende efter det. Precis, så spekulationer om hur Fed skulle agera nu. Det var ju när, när de höjde ju räntan i december. Men var väldigt, alltså Det var ju lite intressant. De, var, de höjde räntan men var väldigt duvaktiga. Mm. Eh, och samtidigt som de då också sänkte tillväxtprognoser. Det är inte så mycket vanligt att man gör det samtidigt som man höjer räntan. Så att, eh, men där lyssnade ju marknaden in väldigt mycket i det som inte var själva beskedet utan signalerna runt omkring. Men sen kom ju förra veckan då, då och då hade de för första gången liksom skrivit in det här ordet tålamod då, i sådär. Eh, Federal Reserve och Riksbanken och var och i december. Ja, båda två var i december. Så att Det jag menar nu är eh, Federal Reserve, då, att, att, eh, det är bara ett exempel på hur mycket man har lyssnat på signalerna runt omkring. Men förra veckan när de kom med någon slags besked, räntan var oförändrad, men eh, att man sa det här, nu ska vi ha tålamod mm. att vänta och se. Alltså det blev ännu tydligare i förra veckan att man inte kommer gå på som man har gjort tidigare ja. med räntan. Det var en väldigt mjuk Powell. Så, så att, eh, det är en kovändning skulle ja. jag säga. Och Det är det som gör det intressant att ha gått från den här hökheten till då lite mer och Marknaden har ju tagit det än så länge ganska positivt. För Då ser man ju inte de här liksom, stigande räntorna som allt annat lika är ju negativt mm. för börsen. Precis, så är det. Mm. Men, men hökar och Duver, det pratas väldigt mycket kring centralbanker. Och just ja, det här beteendet kring ja, hur man läser in vad det är de typ vill framöver. Mm. Ja, precis. Och Det har ju styrt mycket på börsen. Alltså, centralbankerna har ju i princip styrt börsen eh, under en tid här nu. Att det, det är de som har eh, lagt agendan på något sätt. Eh, och sen i höstas när det blev så tydligt att men nu har vi den här makro, den här penningpolitiska eh, om, ja, vändningen här någonstans. Då slog ju det ner på något sätt som en bomb. Liksom. Ja. Och så. Centralbanker är otroligt viktiga för börsen. Mm. Uh, det var ju mycket av det som, så här, i efterhand, vi kan uh, kasta skit men uh, hela det här fallet som skedde i oktober det var ju väldigt liksom, nära kopplat mm. kring de här kvantitativa lättnaderna. När yeah. man drog ner börsen mm. liksom, kollapsar inifrån. Så att, väldigt viktigt för börsen. och Det är därför då, det här är intressant. Nu blir jag mer duvig. Vi får förmodligen inte se några mer höjningar i år, i alla Nej. fall så som det ser ut nu. Precis, Vissa tror att en sänkning ligger närmare. En ja. sänkning till och, och, med. och med. Ja, från Powell. Men där får vi se. Då. Det som är mm. intressant med Fed är ju, precis som Powell själv sa, vi har ju råd att vänta ut det lite. Mm. De har ju en ränta på 2,5 procent. Mm. Äh, kollar vi Sverige, där vi fortfarande ligger med minusräntor, då har vi inte riktigt samma bekvämlighet. Nej. Nej. <laughs> och, och det här kan ju mycket väl stressa på de andra centralbankscheferna mm. lite. Mm. Mm. Vänta nu, ledartröjan börjar sakta av lite mm. och börjar lugna sig. Och Ingve som nu har påbörjat någon form av mm. climb. Och ECB som inte ens har kommit dit. Nej, men jag tror att det där är lite eh, både och, tror jag. För att eh, å andra sidan så börjar de bli mjukare. Ja, Hur ska Riksbanken då kunna höja ytterligare? Bli... Å andra sidan, ja, men om, om Fed blir lite mjukare, då håller man ju, då fortsätter ju de här Peng, alltså pengar fortsätter vara väldigt billigt. Man håller konjunkturen under armen på något sätt. Det gör ju i sin tur att det kanske blir lättare ändå för Ingves ja. att göra en till höjning. så att, eh, Om man har en koppling till bolåneräntorna där Just det. Just det. Eh, så tänker jag mig att eh, våra marknadsräntor påverkas av vad Fed gör och marknadsräntorna påverkar våra bolån. Så att om det inte kommer någon mer höjning, ja då borde det vara så att då borde det betyda att våra bolåneräntor fortsatt ligga på en låg nivå. Men som sagt, det kan också vara så att då blir det lättare för Ingves att göra en andra höjning i år. tänker jag och Det skulle i så fall betyda att eh, eh, det här innebär att våra Ja, då, då höjs ju våra bolånet ja. också. Så att det där är både Det är, och, intressant. Ja, det är väldigt intressant. Men, men det har ju stor betydelse för vårt eh, sparande och våra olika ja. fonder det här skulle jag säga också. Eh, du, du var ju inne på det där att allt annat lika så gynnas ju aktiemarknaden förstås av ett eh, mjukare Fed. Mm. Men det påverkar också obligationsfonder. Man har pratat ganska mycket senaste åren att det finns någon slags bomb i vårt sparande i obligationsfonder. När räntorna vänder upp, ja, men då faller värdet på våra obligationsfonder. Det har ju med att göra med att de räntepapper som finns i fonden, värdet på dem faller. När värdet på räntepapper som finns utanför fonden stiger. Elitiga Så då blir det mindre en högre ränta. Exakt, exakt. Så då blir det mindre attraktivt det som finns i fonden. Mm. Eh, och de har ju varnat lite grann. Vi har ganska stort sparande i obligationsfonder mm. i Sverige. Man tror att det är någon slags trygghet. Nu pratar vi inte om korta räntefonder, utan långa räntefonder. Eh, men det har ju varit lite, vad händer egentligen då när, när liksom vi, har, vi är i ett stigande ränteläge? Eh, nu kanske man inte behöver känna av den här, att det är någon slags bomb utan man kan ta det lite lugnare. De ser liksom lite mindre riskfyllda ut mm. och det är samma, samma mekanik egentligen i eh, företagsobligationsfonder, räntebevis, preferensaktier. Det är samma det är samma sak, att det, det blir mindre... Påverkan från, central, eller från andra räntor? Hur det påverkar... Exakt, när andra räntor, eh, räntepapper blir mer attraktiva ja. som finns ute på marknaden, då, då faller de här. Då faller de här. Så att, och, och I preferensaktier har det varit extra intressant för där är det nästan lite Att Många preferensaktier ges ut av fastighetsbolag mm. som i sig får en, en jobbigare finansiell situation, alltså i ja. bolaget, samtidigt som preferensaktien, den här mekanismen som vi pratade om tidigare, finns. Så att det är ju lite dubbelt dåligt. Så ja, där har man varit lite, Om räntorna stiger. Men nu, om det här tar en paus, då ja, då kanske det inte ser lika riskfyllt ut Ja. Verkligen intressant. Mm. Uh, jag, jag gillar din resonerings... Hoppas man hängde med på den röda tråden. Jag hängde med i alla fall. Du hängde med? Ja, men nu, jag, uh... jag, ni får mejla mig helt enkelt, <laughs> om ni inte eh, hängde med alls. Och Jag måste tänka på min pedagogik lite mer. Nej, man, man får bara spela om avsnittet <laughs> så kommer ni hänga med. Ja. Uh, ja, men det, är väldigt, det är väldigt viktigt att försöka förstå det här, för det, det, det påverkar oss i så extremt stor utsträckning. Så Det är därför vi vill försöka resonera kring det. Ja. Sen, uh, uh, vi, man får se. Man får se. Det här är... Precis, och det är ju ändå så, det ska vi säga också att den amerikanska centralbanken har ju höjt nio gånger. Så det är inte så att de började höja en gång och sen nu vågar de inte mer utan de har faktiskt kommit upp till en nivå. De har gasat 2015. Ja, precis. Hoppas det gav en lång förklaring på duva, duvor och hökar. Ja, det var långt. det var väldigt lång. Man använder mycket sånt där. Bull och bear är ju också en sån, där man använder djur. Bull, ja. stång, tjuren stångas ju liksom uppåt. Och då, när den är en bull market, då går det uppåt. Mm. Och, och björnen ska ju tydligen riva neråt. Aldrig slåss mot en björn, men jag antar att den ska rivas mm. neråt. Ja, just det. Och då är det en bear market. Ja. Mm. Och sen, ja, det var de enda djuren jag kom på. Mejla in, säger vi ja, till det. Är det Finns det fler ner. djurliknelser i, på finansmarknaden? Ja, ja. Det, det ett, uh, <laughs> ja, det har vi ett fantastiskt avsnitt framöver. Du Frida, det här var riktigt matnyttigt. Uh, fond, fondskola och lite uh, kovändning hos Fed. Ja. Du, uh, grymt jobbat, andra podden nu. nu ja, ja, men, riktigt, uh, ja men jag känner mig så trygg med dig. Det är så skönt att ha dig här. Ja, men ja. Det, det här funkar bra. Ja. <laughs> och, äh, ni lyssnare som vanligt får ju ställa frågor till oss jättegärna på Twitter, hashtag Sparpodden eller i hashtag Sparpodden. Eh, och vara med oss och eh, utforma avsnitten framöver. Jag tror att vi säger tack för oss och eh, tack för att ni har lyssnat. Och som vanligt ses vi igen nästa onsdag. Hej då.